Så där, precis lämnat Björksjö på väg mot Norrpada. Vinden har lagt sig ganska rejält här idag. Igår blåste det 10, idag så blåser det för 4 meter per sekund. Fortfarande sydligt. Så att, men det här ska bli fint. Jättetrevlig kväll igår med Erik och Linnea och lille Nils. Förväntar mig minst lika trevligt ikväll. Även om jag inte är helt säker på om det finns någon bastu på Norrpada. Det fanns det här på Björksjö och det var ju riktigt nice alltså. Riktigt härligt med en vedeldad bastu.